Jag ville bara meddela att det går bra att logga in i appen nu. Koden ser ni där uppe. Snart. Så fort Linda kommer tillbaka. Det är 5122.
Jag om alla har lyckats att logga in. Det var tummen upp här nere, ja, så då, ja, och det känns bra. Alla har allting under kontroll, vad gott. Då ska jag väl erkänna, det har jag kanske också. Det märker vi. Nej, men det känns väl bra. Men jag hoppas att ni alla är redo. Men detta är ju nytt för oss allihopa, så vi kör ju lugnt, sakta och säkert. Tar det i bra takt och misstag i tillåtet. Så vi försöker jobba oss igenom detta här. Det blir säkert bra. Jag tänkte som så, jag ser också att vi har öhörare på balkongen, det är jättegott. Varmt välkomna allihopa och varmt välkomna till våra tjänstemän. Och så tänkte jag göra lite annorlunda idag, så innan jag förklarar mötet för öppnat så har vi den äran att vi har vår nya socialchef med oss på länk här, så hon kan få äran att presentera sig digitalt idag. Det är Felicia Mellgren Sandqvist. Är du där, Felicia? Nu ser jag dig. Felicia, välkommen. Nu kan du få lov att presentera dig, men du får gärna sätta på lite ljud också, ser jag. Nej, vi hör inte dig. Nej, det är sant. Jag munavläser. Kanske är vår teknik som strular, är det så? Det är i alla fall trevligt att se dig, Felicia. Kan du säga något? Nej. Är det vår teknik? Det är inte mycket. Säg något nu. Prata. Nej. Ja, då får vi pröva att vi har teknik i alla fall. Säg något. Nej. Och om det inte skulle funka, Felicia, då får vi ju hälsa dig varmt välkommen en dörren. Och så får vi ju hoppas att du får möjligheten att prata vid nästa KF kanske. Men vi ger inte upp, vi ger en minut till i alla fall. Oj, nu försvann. Ut och in igen. Så. Så. Där var du. Du hördes. Nu försvann bilden. Hon sa att vi gör några ut och in igen. Var det det hon sa? Vad synd, det funkade. Hoppsan, det hördes. Ska vi snart se? Kan ni mig nu? Ja, men vi ser inte dig. Kan ni mig nu? Ja, vi hör dig. Ingen där? Hör hon inte oss? Ja, ja. Nu hör jag ingen alls. Och ni kan inte höra mig heller. Kan vi skriva till henne? Du får gärna prata, vi börjar se och höra. Nå. Lite barnsjukdomar i början. Ja, så får det vara. Ni hör mig, jag varken ser eller hör er. Men då
får göra på rätt håll denna gången i alla fall. Ja, jag får säga att jag har haft en dryg vecka i tjänst i Åstorp och det har varit en bra men intensiv vecka. Jag har fått ett jättefint mottagande och jag känner mig väldigt, väldigt välkommen. Så det är jättebra jobbat av alla mina nya kollegor och all politik verkligen. Och tack Isabella för att du var så förr idag och kolla av hur vi idag har varit också. Det känns gott att vara i ett sådant sammanhang. Ja, jag heter Felicia Amelia Sankvist och började den 15 oktober i Åstorps kommun. Jag har 15 år bakom mig i kommunal organisation och har fördelat den tiden i två olika kommuner. Region Gotland och Lomma kommun. Och dessförinnan så jobbar jag i både förening och eget vårdbolag men också anställd i privat behandlingshem. Och inledde min karriär som socialarbetare inom missbruksvården. Så där är mina rötter. Men efter att jag pluggat färdigt så har jag sen haft en yrkesmässig karriärutveckling som chef i kommunal verksamhet. Jag har jobbat inom socialnämnden alla verksamhetsområden, både funktionshinderverksamhet, äldreomsorg och individ- och familjeomsorg. Och de sista 12 åren har jag varit i Lomma kommun, där jag också har fått möjligheten att göra olika saker i olika sorters chefsroller. Så de sista 9 åren har jag varit chef och chefer. Och de sista 6 åren ingått i förvaltningens ledningsgrupp. Jag har även jobbat som biträdande förvaltningschef. Jag började gå som vanlig också. Och ni håller mig och det är jag jätteglad för. Dels för att jag har en vilja att jag har skillnad på riktigt. Och jag tänker att det kommer vi tillsammans kunna göra i Åstorp. Jag har en vilja att skapa kreativa organisationer utifrån ett medledarskap där medarbetarna som möter invånarna både har mandat och befogenhet att göra ett riktigt, riktigt gott och kvalitativt arbete. Och det jag vill göra är också att bidra med att stärka vårt varumärke både inåt och utåt, genom att skapa en glad organisation med nöjda invånare och brukare av våra tjänster. Jag tänker att jag har en tid här framför mig med att få socialnämnden som är ett förtroende att leda socialförvaltningen i Åstorp. Och tänker att vi kommer att kroka arm på ett jättebra sätt tillsammans med de kompetenser vi har ihop. Så det är det jag ser fram emot och tänker att jag är väl någorlunda klar där. Jag vet inte om någon frågar, kan skriva i chatten till mig eftersom jag inte hör. Så väntar jag klar. Tänker som så att vi kanske ska vänta med frågorna till vi träffar Felicia. Med en make och 2 barn och även en hund som heter Sally. En liten bichon här eller? Och det är barnens och makens fel. Kanske mest makens fel att jag inte är på plats hos er idag. Då han är på resande fot med sitt jobb och barnvakten inte kunde fortsätta passa barnen. Ja. Vill du hälsa Felicia och tacka henne för hennes presentation? Jättebra, jättebra frågorna. Och så hälsa och säg, vi ser fram emot att träffa henne. Jag tackar för stunden och ser ni mig på byn så hojta till så får vi ett ansikte på varandra. Helt enkelt. Ha det gott! Hej! Sådär ja. Ja, men det var ju trevligt. Lite annorlunda och det gick ju till sist. Men trevligt att se Felicia. Önskar henne lycka till. Sådär ja. Om alla känner sig bekväma och på plats, då vill jag med detta förklara fullmäktige för öppnat. Så
Då kommer vi till punkten 2. Vi ska ha en godkännande av kallelsen. Kungsgörelse om sammanträde har anslagit på kommunens anslagstavla den 12 oktober 2021 och sänds till kommunfullmäktiges ledamöter och ersätter samma dag var jämte tillkännagivande om sammanträdet varit infört i Helsingborgs Dagblad och Nordvästra Skånes tidningar den 15 oktober 2021. Kan vi med detta godkänna kallelsen? Ja. Svarade jag. Och så kommer vi till punkten 3, där vi faktiskt gör ett upprop av tjänstgörande ledamöter och ersättare som Linda Hundler gör. Varsågod Linda. Tack. Jag ropar upp de som är tjänstgörande som sagt. Ulf Söderström tjänstgör idag för Vivica Andreasson, Jan Karlsson, Martin Sjöström, Janet Norbeck, Joakim Sandberg, Roger Nilsen, Annika Fink, Myrat Espalci, Monica Glans, tjänstgör för Åsa Holmén, Bodil Hellberg, Nils-Göran Nilsson, tjänstgör för Hans Sundström, Ronny Sandberg, Johanna Chimpoero, Isabella Janko, Bitten Mortensson, Menaid Nocik, Lennart Fredriksson, Ottman Altawalbe, Gun Friberg, Dafina Lugici, Lucy Glinka, Johan Bergqvist, Marika Lindberg, Harry Rosqvist, tjänstgör för Peter Lindberg, Jan Hennix, Rolf Lundqvist, Anna-Lena Olsson är det som är tjänstgörande. Bland de icke-tjänstgörande ersättarna har jag noterat Mikael Mortensson, Florian Boboseja och Gunilla Pellinen. Är det någon som inte blivit uppropad? Ja. Då kommer vi till punkten 4. Vi ska ha en godkännande av föredragningslistan. När vi då kommer till avsägelser och val under punkten 6 så har vi inte fått in några sådana. Därmed så utgår frågan, eller punkten. Punkten 7, eventuella nyinkomna frågor, inga sådana har kommit in. Därmed utgår den också. Och likaväl under punkten 8, eventuella nyinkomna interpellationer. Sådana har vi inte fått in och då utgår alla dessa tre ärenden. När vi då kommer ner till justering av, nej jag kan börja med att säga när vi kommer till punkten 9, budgetfrågorna, då är Anna Falkenstam på plats och gör en dragning kring vår budget. Under punkten 11 så är det så roligt att Johan Jönsson som är ekonomichef för NSVA, då är han med här ikväll för att göra en dragning kring taxorna och dessa justeringar. Sen så har vi då, vi har ju två nyinkomna motioner sen förra fullmäktige som vi har med oss idag också och det har kommit in anmälningar och delgivningar. Kan vi med detta godkänna föredragningslistan? Jo, jag har inte fått in något indikationer. Okej, då förstår jag att Sverigedemokraterna de har en vad är det vi kallar fyllnadsval att göra under punkten 6. Då kan ni göra så. Kan vi med den här ändringen godkänna föredragningslistan? Ja. Så är det jag. Justeringstiden har jag föreslagit i onsdag den 27 oktober klockan 16.00 på stationen. Jag har fått in två namn på justerare. Det är Annika Fink och Nils-Göran Nilsson. Är det fullmäktiges mening att bifalla detta? Ja. Svaret är ja. Sen så är vi under punkten 6. Avsägelser och val. Och jag kan tänka mig att du vill begära ordet. Och det har du gjort. Där är du. Jag får bara vänja mig att titta andra hållet. Harry Rosqvist. Varsågod Harry. Du hörs inte. Så. Tack så mycket. Ledamöter, ordförande, ersättaren och åhörare.
Sverigedemokraterna i Åstorp vill föreslå Anna-Lena Olsson som ersättare i bildningsnämnden. Tack. Ja. Då frågar jag fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla Anna-Lena Olsson som ersättare i bildningsnämnden? Ja. Svarade jag. Då är vi under punkten 9. Och jag tänker mig att vår ekonomichef Anna Falkenstam, hon vill komma till talarstolen och redovisa kring budget. Varsågod Anna. Fint. Då säger jag tack till ordförande och hej till fullmäktige. Nu står vi här inför en ny budget. Det är den tredje i ordningen som läggs fram under mina år här i kommunen. Och i år så är det ju väldigt speciella omständigheter eftersom Åstorps kommuns resultat ser så bra ut redan innevarande år och att framtiden, det vill säga 2022 och framförallt 2023, ser mycket starka ut också. Det är första gången faktiskt under min tid som ekonomichef definitivt, men till och med ekonom, där man inte har sagt hur mycket behöver ni spara det här året. Nu ska inte jag säga fler personliga saker, men det är kul att vi har pengar att hantera tillsammans. Budget 2022, flerårsplan 2023-2024. Den tar sin utgångspunkt såklart i den vision som ni här i fullmäktige har beslutat om. Den sträcker sig fram till 2030. Så den budget ni har nu, det är ett första steg för att nå visionen så småningom. Så varje år så slår vi fast visionen i budgeten och vägen dit. Visionen är nedbruten i tre inriktningsmål. Och de är följande. God livskvalitet. Hållbar framtid. Och möjlighet att växa. Det är den struktur som ni i fullmäktige har slagit fast att verksamheten ska bedrivas inom. De här målen bryter ju sedan nämnderna ner. Varje nämnd bryter ner de här målen också. Men fullmäktigenivån, den är ju enastående och följs upp för sig. Vid sidan av detta har vi också de finansiella målen och där har fullmäktige antagit en riktlinje för god ekonomisk hushållning i Åstorps kommun. Och den är också mer långsiktig, det vill säga sträcker sig fram till 2030. Och de målen, de här tre, följer vi upp också varje år i årsredovisningen men slår fast dem i det här sammanhanget i vår budget. Och de tre målen känner ni igen. Högst 98% av skatteintäkterna ska användas till verksamhetens kostnader. Och det är det här 2% överskottet som man är så enig om i Sveriges kommuner. Det målet det ser vi i Åstorps kommun över en femårsperiod vill jag också lägga till. Sen prövar jag när jag skriver fram budgetärendet hur ser det ut för varje enskilt år. Och det kommer jag att avsluta den här presentationen med. Det andra målet är att soliditeten ska vara stark. Och det gäller såväl kommunkoncernen som kommunen. Det kommer jag också att visa i slutet av bildspelet. Det tredje är självfinansieringsgrad av investeringar. Och då handlar det om att vi inte ska ha investeringsnivåer som är så höga att vi behöver låna till investeringarna fullt ut. Åstorps kommun i sig har ju inte så höga investeringar, men det har ju däremot kommunkoncernen eftersom vi har fastigheterna i bolag.
Men både soliditeten i kommunen och kommunkoncernen ska alltså vara starka. Det som man slår fast då, när man parar ihop inriktningsmålen, de tre, med de tre finansiella målen, det är vad är god ekonomisk hushållning i Åstorps kommun. Och det är det ni beslutar om idag i budgeten. Tittar vi sedan lite på hur ser det ut med kommunernas ekonomi i stort, så började jag med att säga att vi har ett väldigt, väldigt gynnsamt läge. Och tittar ni till höger i bilden här, så ser ni den här stora djupdykningen i konjunkturen som gjorde när coviden slog in. Det var ju som att trycka på en stor stoppknapp i svensk ekonomi och så bara störtdök all produktion. Det är det här diagrammet visar. Och vad man sen pratade om, det var hur snabbt skulle vi sen kunna återhämta oss från det här rejäla dippen som ni ser. Och skälet till att vi kan gå fram med så starka siffror nu, både 2021 och 2022, det är att vi har en snabbare återhämtning än vad man faktiskt trodde var möjlig. Och det är det ni ser i den... När dippen börjar resa sig fram till det blåa strecket, det är där vi är idag. Och sen är det alltså vad statsmakterna tror, både regeringen och Sveriges kommuner och regioner, vad man tror faktiskt är möjligt i återhämtningsväg. Så det här är en snabb och stark återhämtning. Det skördar vi frukterna av det här året, där vi har skatteintäkter som överstiger budget redan med 25 miljoner kronor. Och det är alltså pengar som vi inte har kunnat räkna med från början, utan det är för att det har blivit en snabb återhämtning. Sen bygger vi också budgeten på befolkningsprognosen. Och här ser ni en sammanställning av förändringarna mellan åren. Och det här diagrammet eller den här tabellen är intressant utifrån två perspektiv. Det ena är ju Åstorps kommun ökar i befolkning. Det innebär alltså att våra skatteintäkter ökar. Så skatteintäkterna ökar inte bara på grund av att konjunkturen ser bra ut, utan också på grund av att vi växer. Andra delen som är intressant här, det är att kostnaderna utvecklas ju också tillsammans med befolkningsökningen. Ökar befolkningen i skolåldrarna så får vi såklart ökade kostnader för våra elever. Tittar vi på de äldre åldersgrupperna så ser ni också en ökning där. Och den renderar ju också i kostnader. Och det här får vi ju ta höjd för när vi lägger budgeten. Och det gör vi. Så vi försöker centralt i kommunen se till så att nämnderna och verksamheterna kan bedriva sin verksamhet i den mån det är möjligt i lugn och ro. Och det innebär att löneökningar i Åstorps kommun, de kompenseras så att nämnderna inte behöver spara in löneökningarna själva. Kända hyreseffekter som är planerade, de avsätter vi också pengar till i den här budgeten. Från början. Volymer som jag precis talade om. Om de äldre ökar och vi behöver ha fler hemvårdstimmar till exempel, ja, då får vi avsätta medel för att möta det. Försörjningsstöd likadant. Och vi har samtliga av skolans verksamhetsåldrar också som vi gör en bedömning utifrån befolkningsprognosen. Var tror vi det här kommer att landa, och så avsätter vi medel för det. Slutligen, en post som växer, så jag passar på att nämna den. Det är systemkostnader och IT-kostnader. Och det ser ni ett resultat av här idag. Att vi vässar oss sakta men säkert av olika skäl. Både inom den politiska verksamheten men också såklart inom de grundläggande kommunala verksamheterna. Så systemkostnaderna är en sån här post som vi också försöker kompensera efterhand.
Inför 2022 då vet ni om, det pratade jag om förra fullmäktige, att vi har ett väldigt starkt delårsresultat. Vi har en väldigt stark prognos för helåret 2022 också. Vi går därför, är bedömningen i dagsläget, ut ur 2021 med i princip inga obalanser inom verksamheterna. Med all respekt för till exempel kultur- och fritidsobalans så är den i förhållande till 1 miljard inte så att det behöver ringa varningsklockor överallt, utan det här är att vi inte har de här stora underskotten på 20-30 miljoner som en del kommuner har, bland annat inom socialtjänst. Så vi har en väldigt stabil ekonomi i Åstorp. Sen har vi 2-procentsmålet. Då har ni sagt att budgeten ska läggas enligt, så det kollar jag som ekonomichef att den görs. Och slutligen, när vi har tagit hänsyn till allt det jag har sagt nu och innan jag lämnade ifrån mig det här underlaget till er i politiken, då kvarstod 13 miljoner att fördela. När vi hade tagit höjd för alla de poster jag har pratat om nu. 13 miljoner. Det har styret i det här liggande budgetförslaget valt att fördela på det här sättet mellan nämnderna. Det här är ju det mest politiska i själva budgetdokumentet, så jag uppehåller mig faktiskt inte vid det. Utan vi får konstatera att styret har tillsammans fördelat ut budgetmedel för att stärka nämndernas ramar enligt den bild ni ser framför er. Och då har de valt att fördela ut 12,4 miljoner kronor till nämnderna. När det är gjort, då gör jag en koll rent räknemässigt och ser, följer då den här budgeten fullmäktiges finansiella mål. Och då ser ni det första finansiella målet, att högst 98% av skatter och intäkter ska användas till verksamhetskostnader. De 98% är den räta linjen. Den andra lite hackiga, det är där kostnadsutfallet ligger i plan. Och då ser ni att så länge vi är under den räta linjen, då följer vi alltså målet. Andra diagrammet här visar självfinansieringsgrad. Och det var där vi pratade om att vi ska betala för våra investeringar. Och där ser ni också i det här diagrammet att det kommer vi att göra 2021. Men om investeringsvolymerna infaller sedan 2023 och 2024. Det var ett år fel, sorry. 2022 klarar vi det, men 2023 och 2024 då får vi antingen dra ner på investeringsnivåerna eller höja resultatet. Så det är de två delarna som man får jobba med. Det sista finansiella målet sedan handlar om soliditeten. Och den ska vara stark. Där har ni valt att inte sätta ut ett specifikt tal. Och det hänger ihop med att det är så många olika poster man kan jämföra sig med. Och det gör vi. De vi främst jämför oss med är Skånes kommuner. Vi har nämligen en region som är väldigt stark. Vi har starka finanser i nästan alla skånska kommuner. Det är väl två som inte klarar av sin ekonomi eller finansiella ställning något vidare. Men alla andra har väldigt bra förutsättningar. Precis som Åstorp. Och tittar vi på Åstorps soliditet så är den 2 procentenheter högre än de skånska kommunerna i snitt. Det gäller slutligen också Åstorps kommunkoncern, att vi också är bättre än de skånska kommunkoncernerna. Men där har vi en svagare soliditet. Så där ser ni effekten av styrets budget på de finansiella målen. Tack. Tack för det, Anna. Nu är det ju... Ska jag bara hoppa på plats, ursäkta.
Det finns möjlighet att ställa frågor till Anna om någon önskar. Nu har min maskin dött här. Det är bara att se. Alltså. Teknisk support. Så är där, ja. Då har Ronny Sandberg börjat ordet. Varsågod, det var inga frågor till dig, Anna. Så jag tackar för den här rapporten. Tack så mycket. Bra jobbat. Ja. Okej, Anna. Jag ljög. Det var en fråga. Varsågod, min ej. Ja, det ska du. Har du en fråga får du upp. Om det var gällande detta, och det var det, ja. Det var så det var, ja. Så, tack så mycket och tack för en bra dragning. Jag var lite nyfiken på de här statistiken på inflytt i olika åldrarna. Vad var det som hände där för de som var 65 och något? För det var bara minus hela vägen. Vad menas med det? Det är så att om vi tittar historiskt på Åstorps kommuns befolkningsutveckling så har det sett ut så här. Och det är alltså att man flyttar härifrån när man har pensionerats. Man kan, nu är det spekulationer varför man gör det, men man kanske flyttar till Helsingborg, man säljer villan eller till Ängelholm eller någon annanstans. Så vi har en utflyttning i de åldrarna när man har gått i pension precis. Tack så mycket. Tack för detta. Ingen mer som begär ordet får ställa till Anna. Då så, tack så mycket, Anna. Och nu så, Ronny Sandberg begär ordet. Varsågod, Ronny. Tack så mycket, fru ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Ja, det är ju en höjdpunkt egentligen att stå och begära ordet kring kommunens budget. Ett stort tack till Anna som gjorde en bra sammanfattning av budgetförslaget. Jag ska inte upprepa allt det här, men jag vill ändå uppehålla mig lite till det Anna sa, att vi skapar ett visst lugn för nämnderna ändå att bedriva sin verksamhet. Man får kompensation för lönehöjningar, man får kompensation för hyresförändringar och sådant, nöj till och ombyggnad och sådant, att man kompenserar. Att vi också lägger in en kompensation för volymförändringar vad gäller äldreomsorg, skolans värld och allt så är förskolan givetvis också. Ibland så upplever man liksom det bara följer med, det är inte så jättemycket eller någonting sådant, men det är faktiskt ändå en hel del pengar i detta. Det finns kommuner där man inte fullt ut kompenserar för det här. Har man 2% i lönelyft så får man kompensation med 1%. Den andra procenten får man spara ihop. Det innebär att verksamheterna successivt kommer att krympa ihop eftersom man får själv finansiera en del kostnadshöjningar och sådant. Jag vill ändå på något vis betona den biten, för jag tycker den är viktig att ta med sig. Det har blivit ett överskott på 13 miljoner. Det är sällsynt tycker jag att man har det läget. Det brukar alltid vara att vi får spara, dra ner någonstans för att skapa ett utrymme att göra satsningar och sådant. Men det är faktiskt skönt att kunna ha det utrymmet att fundera, vad ska vi göra? Det var 13 miljoner vi hade att fundera kring. Man kan i och för sig spara ytterligare och få ännu mer pengar att göra andra satsningar. Men vi valde att koncentrera oss kring de 13 miljonerna. Vår inriktning på det här var egentligen att ja, det är ungdomarna, barn, ungdomar, där vi lägger merparten av de här pengarna. Vi väljer ju att satsa 5,5 miljon på bildningsnämndens område. 5 miljoner är lite studiehandledning, elevhälsa, SFI, kanske inte bara ungdomar och barn. Kulturtolk, en verksamhet som har varit på prov, som vi tror är viktig, den behöver göras en satsning på. Det är en
60% tjänst tror jag idag. Vi väljer att omvandla den till en heltid och sådant. Kultur- och fritidsnämnden, där väljer vi att göra en satsning på 3,2 miljoner. 200 000 är lovaktiviteter. Det är möjligt att vi kommer att vilja ha tillbaka de pengarna, för vi la in en brasklapp i vårt förslag att om regeringen sedan riksdagen i samband med höstpropositionen beslutar om generella eller riktade statsbidrag eller om andra externa stöd erhålls, kan medel komma att omfördelas. Kan komma, vi får se hur vi kommer att göra. Vad jag vet så ligger där ett förslag om lovpengar i regeringens förslag. Men den är givetvis inte klubbad i riksdagen, så där hinner hända en del på vägen. Men i den här satsningen så är det en drift för våra anläggningar. Det är vår nya kommande arrangemangshall. Det är också Tingdalshallen där vi måste hantera driften för att det så här ska fungera för våra föreningar och sådant. Och också en satsning på fritidsbanken. Mm. Vi har pratat om den här satsningen. Vi tror att den är viktig. Jag vet, vi har haft en diskussion lite i kommunstyrelsen och sådant om ska man ha konceptet fritidsbank eller ska man inte ha den och sådant. Vi tror på det här konceptet fritidsbanken, precis som kultur- och fritidsförvaltningen också gör. Att vi tror att det är en viktig satsning. Jag tror det är en viktig satsning för ungdomar i kommunen. Vi har ett ansträngt socioekonomiskt läge. Jag tror fritidsbanken är ett viktigt instrument faktiskt att göra skillnad. Utöver egentligen riktningen mot barn och sådant så vill vi också egentligen satsa på trygghet. Socialnämnden, där satsar vi 1,5 miljon, och det är som kvalitetshöjande och trygghetsskapande åtgärder. Där ligger en satsning på, om det nu ska vara trygghetsvärdinnor eller värdar, eller om det ska vara aktivitetsvärd, samordnare eller någonting sådant. Den frågan får socialnämnd och dess förvaltning jobba med. Men vi tror det är viktigt att vi lägger pengar på den här verksamheten. Att man har en möjlighet att utveckla det här. Vi säger också, i vårt förslag så ligger det på kommunstyrelsen. Det kanske inte ska ligga där om man fördelar det ordentligt sen. Vi tror att jobba med trygghetsfrågor och sådant ute i samhället. Vi satsade 2011 på en fältassistent till, eller fältsekreterare. Vi tror att det här är rätt väg att gå. Vi vill anställa ytterligare en för 2022 att utöka den funktionen. Vi tror att det är viktigt att de gör en stor insats, jobbar förebyggande. Och vi tror att det här gör faktiskt skillnad i trygghet ute i samhället. Sen vill vi prova en sak, och det är egentligen det här med väktare ute i det offentliga rummet. Vi satsar 900 000 i vårt förslag på detta för 2022. Vi vill prova det här. Gör det skillnad? Andra kommuner har testat det och sådant. Jag har fått frågor ibland, ska det vara väktare, ska det inte vara ordningsvakter, och där är lite olika befogenheter och sådant i det hela. För mig tror jag det här är vuxna, uniformerade ute i det offentliga rummet. Jag tror det kan göra en stor skillnad att prova. Funkar det så får vi fundera vidare, hur gör vi 2023? Funkar det inte, nej, då har vi testat någonting och konstaterat nej, det här är inte rätt väg, då får vi liksom hitta någon annan form eller någonting sådant. Men vi tror det är viktigt att göra det här testet. Sen ligger här lite ytterligare pengar på kommunstyrelsen, och det var lite vad Anna var inne på, systemutveckling och sådant. Där ligger också egentligen lite pengar på centralköket. Nu börjar centralköket bli några år gammalt. De garantierna på köksmaskiner som fanns med börjar passera. Nu får vi köpa serviceavtal och sådant för det hela. Där ligger ytterligare pengar för det här. Det här är en blandning, men mesta delen av pengarna landar in mot barn och unga. Och vi tror det är helt där vi behöver satsa, så vi känner oss nöjda och glada med det här förslaget. Utöver allt det här så satsar vi 175 miljoner på investeringar. Det är en våldsam summa pengar som går till alla olika investeringar, allt ifrån tekniska till affärsdrivande, till exploatering, till KSF,
räddningstjänst, bygg och miljö, socialnämnd, bildning, kultur och fritid. Tror jag att jag har upprepat alla där vi kommer upp i 175 miljoner drygt. Med detta så utvecklar vi kommunen. Vi kliver in i framtiden med allt det här. Med detta skulle jag vilja yrka bifall till kommunstyrelsens förslag till budget 2022 och flerårsplan 2023-2024. Tack. Tack för detta, Ronny. Då går ordet över till Roger Nielsen. Varsågod. Tack, ordförande. Ledamöter, åhörare och några få ersättare. Ja, jag börjar med att tacka Anna i spetsen. Även Jonas och Simon då, som har, ja, det är ju fler som har tagit fram detta, men det är framförallt de som jag har tagit stöd av när det gäller att få fram delar av vårt budgetunderlag. Sen givetvis, jag tänkte inte glömma er, alla ni inom alliansen, det är ju inte ett enmansarbete utan det är ju fler delaktiga i det inom Moderaterna och även då inom Liberaler och Kristdemokrater. Så tack för det. Ja, det är spännande att höra budget. Jag jämförde lite politiken när jag fick intervju med lokaltidningen om det här med en atlantångare. Det är inte så lätt att styra en atlantångare och vända den och göra snabba kast. Och så är det med kommunens budget, skulle jag vilja säga. Du förändrar inte verksamheten jätteknitigt. Det är inte en liten sportbåt som kanske många önskar sig eller så här, utan det går sakta att styra om. Och det är framförallt betydligt lättare om man sitter på makten och står vid den här rodret, eller vad det nu är, det väl en joystick nu för tiden kanske. Det är väl inte sån här fin rund ekorhjul. Vi får ju försöka stöta på olika sätt och vis, tycker jag, för att knuffa den här atlantångaren då, Östorps kommun. Det finns mängder med saker som vi har påtalat och tyckt som vi har fått besvarat, som har legat till sig, som plötsligt har kommit sen. Vi ville bland annat, för att ni är ett exempel, förra året yrkade vi på en GIS-handläggare för att stärka upp kommunens arbete. Tyvärr fick vi inte ens lägga förslaget i kommunstyrelseförvaltningen, för det var inte budgeterat. Vi hävdade att det fanns pengar till det, vilket andra så inte var. Döm av vår förvåning när det senare kom en GIS-handläggare på projekt. Det fanns tydligen pengar i någon liten vrå så att det kunde genomföras. Nu är det bara på projekt, jag vet inte om det kommer att fortgå mer än sommaren. Men det är en av de saker vi ser ska finnas med. En av de saker vi tror är viktigt. Och det är även på bygg- och miljösidan så har vi problematik. Vi har just ett ansträngt läge. Vi köper just nu in Metri för en mängd arbete som inte vi klarar av att utföra. Här behöver vi förstärka upp. Vi ligger efter när det gäller detaljplaner och annat för att kunna verkställa en del av de saker vi har sagt här i kommunen. Vi har länge eftersträvat någon plan och yrkat om en lokalförsörjningsplan. Vi har också vid några tillfällen har det beslutats om moduler här i kommunen på lite olika ställen. Begärt att få konkret, vad tänker vi oss, vad ser vi framför oss? Vi kan inte fortsätta med det här. Där vill vi se en klar förbättring vad det gäller det. Och äntligen börjar vi ta steg i den riktningen vi har sagt länge. Så här tror jag vi har fortsatt många steg att ta för att göra det bättre. Tittar man på till exempel Prästamarken nu, vad det gäller det arkeologiska, så måste det fram en detaljplan för att de ska göra sin utgrävning. Det har vi yrkat för länge sedan. Just nu arbetar man med ett förslag där vi flyttar förskolan till mark där den är möjlig att börja innan utgrävningarna.
vi helt enkelt roterar verksamheten inom kartan. Då finns den möjligheten. Det kunde vi ha jobbat med. Så den hade varit framme nu. Då hade vi varit närmare en lösning som vi tror är bättre för Kvidingeborna. Där den ligger betydligt behagligare, inte det här som är vår vision. Österbeporten till Söderåsen med storslagen natur. Det är betydligt bättre natur vid Prästamarken än det är på Söderåsvägen. Vad det gäller sen ytterligare så tror vi, alltså, vi har nu tagit visionen och vi pratar om tillit. Men hur får vi tillit till oss politiker? Hur skapar vi denna förtroendet för varandra? Här tror vi det finns en hel del att göra vad det gäller ledarskapet. Från tjänstemän i topp som har satsat på denna några år till oss politiker. Där vi faktiskt visar att vi vill vara delaktiga, se på kreativa lösningar. Så heter det om man bara pratar ledarskap, utvecklande ledarskap, så pratar man om delaktighet och kreativitet. Och få alla att faktiskt tro och arbeta för att göra det bättre på Åstorps kommun. Vi har då kallat det i vår vision lite mod att pröva nya vägar. Men för mig innebär det lite samma sak. Vi har fått kritik för vår bristande styrning och ledning från revision. Även styret har sagt det. Tittar vi på organisations så ser vi att det finns brister inom detta i Åstorp kommun. Och här tror jag vi behöver ta krafttag för att få det bättre. För att faktiskt lyckas förverkliga mycket av det vi vill i kommunen. Tittar man sen på budgeten så gör vi samma satsningar. Vi gör dock inte ett antal ettåriga satsningar som Ronny pratade om då för styret som de lägger. Utan vi lägger ut de pengarna och vi vill se de satsningarna även 23 och 24. Vi är övertygade om att de pengarna kommer att räcka om vi tittar på hur det ekonomiska läget ser ut. Även Anna säger ju nu lite att det kanske har ljusnat ännu mer än när vi egentligen fick budgetförutsättningar. Och det har vi nog räknat med faktiskt. Och tittar man de senaste åren så finns det även utrymme till så bra vi har gått. Så att vi måste förstärka upp planarbetet, förstärka upp förvaltningen där. GIS-personen tror vi att vi ska anställa. Vi ser mängder med saker vi kan använda den till. Tittar man sen på väntsalen som vi väntar på, så finns det ju saker vi har velat göra för att stärka till exempel kollektivtrafiken. Vill vi få människor att åka kollektivtrafiken så kan vi inte räkna med att de vill stå ute i regn och rusk den delen av året. Det är sådana saker vi tror att vi kan göra bättre. Vi är inte riktigt lika optimistiska, men den kommer vi ju ta den diskussionen sen vad leder fritidsbanken. Vi är oerhört rädda för att det kommer säkerligen lånas ut en del utrustning där. Men frågan är hur många som kommer komma. Om man tittar på att det kommer kosta beroende på hyra och dylikt och anställning och så här. Så 700-900 000 kanske då. Det ska rätt många till som hyr det. Annars blir det dyra per invånare som lånar utrustning där. Det är nästan så vi tror att man kommer kunna köpa de grejerna till dem som utnyttjar det. Vad det gäller idrottande och så här så vet vi att redan nu har idrottsföreningar, ishockeyklubben har en viss del utrustning man kan få låna för att prova på och sen köpa lite begagnat. Innebandyföreningen har klubbor och lite sånt när man börjar för att kunna starta upp. Sen är jag väl medveten om att det finns andra som kanske inte har det. Det kan vara skateboard eller dylikt som vi har sett på de rullskridskor eller så här. Men vi tror kanske inte, men med hänsyn till den storleken på ort vi är, att där är den mängden av invånare som kommer att låna. Så här delar vi inte den uppfattningen. Vi tror att vi skulle kunna genomföra det till en betydligt billigare peng.
Om man då ska jämföra något mot det Ronny sa. Jag tycker det är spännande med att se. Han har ju tidigare ett antal gånger, och nu vill jag då hävda, så har jag uppfattat dig Ronny. När det gäller trygghetsmätningarna så har du inte alltid sett problematiken där. För du har tittat på siffror och dylikt. Vi har inte mycket rån eller dylikt vid stationen. Det är kanske svårt att få igenom saker och ting, satsningar där. Därför att det är inte så många brott. Men det hjälper inte. Det hjälper inte de som inte vågar gå där, som inte känner sig trygga och ta tåget hem från Helsingborg efter en kväll eller så här. Utan vi behöver få mer folk ute. Vi behöver säkerligen satsa kanske på väktare. Det är inte säkert vi får igenom det här med kamerabevakning, för där är lagen tyvärr kanske inte till vår fördel. Och där försöker vi driva på vårt parti att man ska förändra lagen, att det ska bli lättare att sätta upp övervakning på ett antal ställen. Och jag tror vi går mot det. Jag är väl medveten om integriteten för enskilda, men jag tror det behövs. Och vi behöver definitivt satsa på tryggheten här i Åstorp, för det är det många som inte upplever. Man kan titta här borta nu, här är lite klottrat med. Återigen än en gång på någon av våra byggnader vid idrottshallen. Så att mängd sådana saker som påverkar. Jag är den första att hålla med att stationen till slut när vi fick igenom lite upprustning där har gjort att det ser bättre ut, bättre belysning. Ordning och reda gör att vi människor känner oss tryggare. Jag tänkte hålla där. Jag yrkar bifall till Åstorpsalliansens budget. Jag vet att Bodil kommer att tala lite mer om skola, så då ska inte jag prata så mycket om det. Men det är spännande med att se nu med trygghetsvärld, ska jag nämna lite. Där verkar ni med ha svängt lite. Sen vad vi kallar det, aktivitetsvärld, trygghetsvärld eller liknande, det kan vi låta där hen. Jag tror vi alla vet vad vi menar i alla fall. Och det tror jag vi behöver satsa på de äldre. Det ser ju inte minst en del gamla socialdemokrater har vi kunnat läsa i tidningen. Ni verkar vara lite splittrade där. Tack. Tack för det, Roger. Då går ordet över till Nils-Göran Nilsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack ordförande, fullmäktige ledamöter och åhörare. Jaha, det är ett tag sedan jag stod här. Men det är spännande. Igår hade vi en speciell dag, det var FN-dagen. Och jag reflekterar lite över det. Vi i Sverige, vi tänker kanske inte på betydelsen av FN och arbetet för freden. Men vi har ju fantastiska möjligheter i Sverige som har sluppit krig i många år. Jag var i kyrkan igår och då hade man som ämne samhällsansvar, och jag gick lite nöjd ut för jag tänkte att imorgon ska jag gå till fullmäktige, ska jag ta samhällsansvar. Det är ju viktigt att vi tar ansvar för det samhälle vi lever i. Fullmäktigemötet idag, ja det är budget, det är ju egentligen det viktigaste mötet vi har i fullmäktige, tycker nog jag. Vi lägger linjerna för hur vi ska verka. I det här demokratiska samhället som vi lever, där får vi nästan säga vad vi vill. Vi behöver inte gå så långt för när människor blir trakasserade för att de har en åsikt och sätts i fängelse och förföljs. Det är också sånt vi ska vara tacksamma för. Nu ska vi ta beslut om nästa års budget och verksamhet. Vi har god ekonomi. Våra önskelister kan i stor utsträckning uppfyllas. För mig är det är nästan nyheter. För vartenda år har vi ju hållit på arbetet med att spara in och försöka fördela resurserna efter olika linjer. Men nu är vi rätt så ensamma om att vi kan satsa på sånt som vi behöver. Vi har människor som lever i olika förhållanden. De flesta har arbete, men vi har till exempel de arbetslösa som vi också måste tänka på. Inte minst att den sociala samvaron är viktig. Och att människor som inte har arbete, de är lite vid sidan om. Och när vi nu har en bra ekonomi så bör vi också tänka på våra medmänniskor som inte har jobb. Vi har äldrevård.
Jag har genom att min fru var sjuk en del en tid och fick ta del av äldrevården, så har jag fått ett väldigt positivt intryck av vår äldrevård. Jag sa då under de där åren för ett par tre år sedan att det är fantastiskt vilken äldrevård vi har. Och jag tror att vi har en bra äldrevård, men vi har säkert brister och sådär som vi behöver åtgärda. Och i veckan och under veckorna som gått har jag haft släktingar som kommer från Ängelholm och Båstad. De har inte kunnat sluta sina liv i sina hemkommuner. De har skickats iväg till Hörby och andra ställen för att man har inte plats till de äldre när de blir sjuka och behöver vård. Det har vi faktiskt. Det ska vi vara stolta för och glada för. Vi har faktiskt plats till våra äldre. När det gäller vår budget så handlar det ju inte bara om pengar. Visst har vi haft pengar och visst har vi pengar. Vi har mycket annat också. Vi har bland annat duktig personal. I vår lilla grupp har vi utnyttjat våra chefer och anställda på lite olika gruppmöten. Och en dag hade vi en från tekniska kontoret som redogjorde lite för olika saker. Och när jag sa att jag hade suttit i kommunstyrelsen i över 30 år, så då var jag inte född. Men hon var väldigt duktig. Hon kunde redogöra för mycket. Och vi har Anna som har varit här idag, som är här, som har lärt oss ekonomi på ett alldeles speciellt sätt. Jag är väldigt glad för det. Och vi har många andra av er som är här idag och andra som inte är här, som gör ett oerhört god insats för vår kommun. Och på samma gång som vi kan konstatera det, så vet vi ju att det är andra kommuner som är ute efter de där duktiga medarbetarna. Vad gör vi för dem? Vi måste vara attraktiva. Alla måste kunna trivas. Och det måste vi också jobba med, ha resurser till. Jag är i alla fall tacksam för den personal vi har och för det ansvar som man har, så att vi politiker också kan känna oss trygga med den verksamhet som kommunen utför. Sen är det ju så att vi i Alliansen, vi har ju, som vi har hört av Roger, vi har ju lite andra önskningar. Jag är väldigt glad att vissa saker som man har tagit fram i budgeten, till exempel förstärka fältorganisationen. Preventiva åtgärder är jätteviktiga. Jag är också glad för att man lägger mer på elevhälsan. Vi har sett det i jämförelse med andra kommuner att vi har legat lågt. Det är positivt. Jag hoppas det ger resultat. Vi har ju satsat på utbildning på förskollärare tidigare, som visar sig nu att vi har fått bättre resultat i de högre klasserna och bättre resultat när det gäller att komma in på gymnasier och annat. Och det är viktigt. Sen är det en del som jag personligen tycker att det kanske är viktigare än kameror. Och jag vill inte säga att det är fel med vakter och kameror, men det är viktigare att människor tar som hand innan de hamnar på de här bilderna. Så därför så är jag väldigt glad för de här preventiva åtgärderna. Sen är det cykelvägarna. När ska vi få cykelvägar till Hyllinge? Och cykelvägar så vi kan cykla mer och känna att vi inte behöver vara utsatta av den hårda trafik som finns. När ska vi bli av med lastbilarna i centrum? Jag var nere i eftermiddag i byn och mötte en hel rad med lastbilar som gick rätt igenom. Och för det första har de inte så lätt att ta sig fram nu, och det är jag glad för. Det är det gamla också glad för jag vet många i min ålder och äldre som säger nu vågar jag gå ut på Västergatan, det vågar jag inte tidigare. Så det är positivt. Men där har vi mer att göra. Ja, jag skulle kunna hålla på rätt länge med önskemål, men jag ser här tider här som går över. Det var kort med 3 minuter. Jag vill i alla fall yrka bifall till den budget som vi har lagt i Alliansen. Tack för det. Tack för detta. Nils-Göran. Bolil Hellberg, varsågod. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, budget är ju många, många fina ord och många, många siffror. Men jag tror att om man sitter i en nämnd så kommer man lite närmare
de här siffrorna och de här fina orden. Och som ledamot i bildningsnämnden så kan jag redan nu oroa mig lite grann för den investeringsbudget som vi måste ta i december. Hur vi på allra bästa sätt ska fördela dessa knappa resurser som skolan får. När jag då tittar på budgeten i stort så utgår jag ifrån Vision 2030 och dess inriktningsmål. God livskvalitet. Vi skapar god boendemiljö och livskvalitet genom livets alla skeden där alla kan känna trygghet och delaktighet. Vi behöver fortfarande bygga bort trångboddheten. Det är många människor som bor väldigt trångt i Åstorps kommun. Och det har vi inte lyckats göra någonting åt de senaste åren. Det finns många byggplaner i kommunen. Prästamarken, Sjönbäck, Björnekullaås, Grutevad och så vidare. Och då ska vi bygga bostäder, förskolor, skolor, särskilt boende och kommunhus. Det är planer som måste bli verklighet genom ett detaljplanarbete och byggande. Uppdrag som måste ges till samhällsbyggnadskontoret om att göra de här detaljplanerna som krävs. Samhällsbyggnadskontoret måste få förstärkning. Detaljplanarbetet får inte bli en flaskhals när byggplanerna ska verkställas. Det är många som känner sig otrygga i den här kommunen, särskilt inom vissa områden. Och där behöver vi ta krafttag. Och då ser jag någonting positivt i styrets budgetförslag. Att man har tänkt att anställa väktare. Det tror jag blir bra. Jag vet inte om Ronny Sandberg kan dra sig till minnes, men det är några år sedan som Liberalerna, vi hette nu Folkpartiet på den tiden, la en motion i just detta ärendet. Men då var ni inte intresserade. Men det är bra man kan ändra sig. Jag tackar för det. Och så har vi livskvalitet. Vi pratar mycket livskvalitet och det står ju här i inriktningsmålet. Och då får vi tänka på de äldre också. En livskvalitet i livets alla skeden. Där alla kan känna trygghet och delaktighet gäller även de äldre. Tittar vi på befolkningsprognosen så är det ju just gruppen 80 och däröver som sticker ut. Ökar ganska kraftigt redan till 2026 och sen ännu mer. Så det är faktiskt den gruppen i befolkningsprognosen som vi har nu som sticker ut allra mest. Och är man 80 och däröver så hoppas jag att man är pigg och frisk och klarar sig själv. Men det är inte säkert att man gör det. Och gör man inte det så har man rätt till vård och omsorg. Och här gäller det att ha framförhållning inom äldreomsorgen med olika verksamheter. Det är hemtjänst, det är särskilt boende, det är korttidsboende, trygghetsboende. Trygghetsboendet som då ska ha någon form av trygghetsvärd eller aktivitetsledare. Allt detta för att alla ska få den vård och omsorg man har rätt till. Och att man ska kunna bryta ensamheten som för många äldre upplevs som mycket, mycket besvärlig. Ett annat inriktningsmål, möjlighet att växa.
Det känns väldigt viktigt också. Och där står det att vi skapar en skola i framkant och förutsättningar för ett livslångt lärande, etablering och ett självständigt liv så att människor, föreningar och företag kan växa. Har vi en skola i framkant? Cirka 87% av årskurs 9-eleverna blev behöriga till gymnasieskolan. Det kunde kanske varit lite bättre. Det ligger ungefär på riksgenomsnittet, men jag tycker inte vi ska vara nöjda med det. Utan jag tycker att vi ska kunna vara ännu bättre i Åstorp. Och det som vi måste ta fasta på då, det är att vi måste hjälpa de barn som behöver lite extra stöd och hjälp någon gång under sina skolor. Eller som till och med har särskilda behov som måste tillgodoses. I form av speciallärare, elevassistent och så vidare. Jag tror att vi behöver fler speciallärare på lågstadiet och i förskolan. För det är där det preventiva arbetet måste börja. Åstorps kommun har mycket duktiga rektorer och lärare som gör ett fantastiskt jobb varje dag utifrån sina förutsättningar. Jag menar att vi har en underfinansierad budget idag, men trots det så ser vi ut att klara budgeten för bildningsnämnden, och det är tack vare våra duktiga lärare, rektorer. Och vi har ju utbildad personal till mycket, mycket stor del i Åstorps kommun. Och det ska vi vara tacksamma för. Jag sa att cirka 87% blir behöriga till gymnasieskolan och förhoppningsvis börjar gymnasieskolan. Men utav dem är det bara cirka 70% som kommer att fullfölja sin utbildning och ta ut en gymnasieexamen. Det pratar vi så sällan om. Vi pratar mycket om behörighet till grundskolan, men sen tänker vi inte så mycket på vad som händer sen. Och det kanske beror på att vi inte har någon gymnasieskola i kommunen, utan våra barn och elever de går i någon annan gymnasieskola någonstans i nordvästra Skåne. Men om vi då säger som så att cirka 87% blir behöriga och 70% av dem fullföljer, då är vi ungefär att en årskurs 9-årgång så är det ungefär 60% som tar en gymnasieexamen. En gymnasieexamen som är golvet för att få ett jobb idag. Det är svårt för ungdomar som inte har gymnasieutbildning att få ett jobb. Då får man ta vad man kan få. Enkla jobb, tillfälliga sådana, lite vikariat och så. Eller så går man ut i arbetslöshet. Men Åstorps kommun har ansvar för alla upp till 20 år som inte har en sysselsättning, som inte går i skolan eller inte jobbar. Det är det kommunala uppföljningsansvaret. Och de här tar ju då vuxenutbildningen hand om. Men alltså 40% som inte har en naturlig tillgång till den svenska arbetsmarknaden. Det är lite oroväckande. Det är inte så konstigt att vi har en hög ungdomsarbetslöshet. Och särskilt nu i dessa tider när vi ser att mycket i samhället går åt fel håll. Med våld, kriminalitet och så vidare. Så är det ju just den gruppen, de här 40%, som nyrekryteringen finns. Föreningsliv är också jätteviktigt, och särskilt idrottsföreningarna. De gör ju ett jättejobb,
ideella ledare som tar hand om våra barn och ungdomar på ett bra sätt. Det har ju varit svårt att hitta platser i hallar och idrottshallarna, men nu äntligen så är det ju på väg, både arrangemangshall och idrottshall. Men oj vad det har tagit tid. Det är viktigt att det finns lokaler för dessa här som vill utöva sin idrott. Och det ska ju vara ändamålsenliga lokaler. Så slutsatsen blir ju att kommunen måste satsa på barn och unga. Som liberal måste jag se till kommunens viktigaste uppgifter. Skola, vård och omsorg. Allt börjar i skolan. Vård och omsorg måste ge anständighetens namn ges till alla som har behov av det. Nu finns det två budgetförslag att ta ställning till ikväll. Ganska lika. Om ett år när vi ska ta budgeten för 2023 hoppas jag att vi alla med mod att pröva nya vägar, som det står i visionen, vågar satsa mer på kommunens kärnverksamheter, skola, vård och omsorg, för att göra Åstorp till en ännu bättre kommun. Men nu finns det två olika budgetar att ta ställning till. En från det politiska styret och en från Åstorpsalliansen. Den ena något bättre än den andra. Åstorpsalliansen vill ge samhällsbyggnadskontoret möjlighet att anställa två planarkitekter för att få fart på detaljplanarbetet. Vi vill också ge lite mer än styret till bildningsnämnden för att kunna anställa fler för att bättre ta hand om elever som behöver stöd i olika sammanhang. Och Åstorpsalliansen vill också ge lite extra till socialnämnden för att ta hand om våra gamla. Men det finns brister i Åstorpsalliansens budget också. Och det gäller Norra Vallgatan, där vi i Åstorpsalliansens budget yrkar 3 miljoner för 2022 och lika lite för 2023. Det rimmar egentligen väldigt dåligt med vår ambition från alliansens sida att sanera området. Och då räcker inte 3+3 långt. Så jag är kritisk till även till Åstorpsalliansens budget på den punkten. Men jag yrkar bifall till Åstorpsalliansens förslag till budget. Och sen har jag två frågor till Arne Sandberg. När togs beslutet om en arrangemangshall på 118 miljoner istället för 40 miljoner som beslöts 2015? Och varför har Höganässkolans kostnader stigit från 315 till 322 miljoner på mycket kort tid? De två frågorna skulle jag gärna vilja ha svar på utav Ronny Sandberg. Tack! Tack för detta, Bodil. Nu vet jag inte om de frågorna de går in under budgeten för nästa år. Är det hyreseffekter? Ja. Är detta en fråga som Ronny han tycker han vill svara på? Varsågod, Ronny.
Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Ja, när den första frågan när vi tog beslut om investeringsnivån för arrangemangshallen. Vi har inte tagit ett sådant beslut. Vi har tagit ett beslut om hyresnivån för arrangemangshallen. Och det är det beslutet det grundar sig på, Bodil. Och sen varför Haganässkolan steg så mycket i kostnader. Ja, skolan har ju växt. Det är en större skola. Det har också redovisats i det ärendet att kostnadsnivåer vad gäller byggnadsmaterial med allt annat när det gäller byggnation har ökat kraftigt i pris. Det är inte så att på kort tid, vi har hållit på länge med Haganässkolan och det har varit en kostnadsutveckling över tid. Det har gjort att kostnadsbilden har ökat så kraftigt. Jag går inte in mer i detaljer utan det tror jag vi gjorde rätt så tydligt när vi hade ärendet om Haganässkolan och där vi tog också beslut om att starta Haganässkolan. Tack för detta, Ronny. Bodil Hellberg, varsågod. Tack så mycket, ordförande. Ledamöter och ersättare och åhörare. Och tack för svaret. Men även om inte jag är så nöjd med svaret. För det har ju fått hyreseffekter. Och då yrkar jag avslag på styrets budget med och yrkar avslag då på styrets budget med dessa hyreseffekter som vi har fått på arrangemangshallen och Haganässkolan. Tack för detta, Bodil. Och det är ingen mer talare anmäld. Då får jag fråga Ronny Sandberg. Varsågod. Nu satt jag och försökte få igång min mobil någonting sådär. Men om jag hörde rätt ändå, Bodil, menar du att du yrkar avslag på arrangemangshallen som, jag vet inte om den är halvvägs färdigt. Ska vi avsluta bygget? Ska vi riva det som är byggt? Jag blir lite fundersam. Haganässkolan, den är i och för sig inte påbörjat. Den projekterar man väl förhoppningsvis för fyllt eller någonting sådär. Men vi ska väl liksom inte bryta det här nu. Vi behöver ju skolan. Arrangemangshallet är ju ett lyft för idrottsverksamhet och sådant. Plus att det också blir en möjlighet för arrangemang i övrigt. Jag vet inte, Bodil. Jag blir väldigt förundrad. Va? Om jag nu hörde rätt, det hoppas jag inte gjorde. Bodil Hellberg, varsågod. Tack så mycket, ordförande. Nej, det är klart att, men alltså, ni kan ju inte bara liksom lägga på hela tiden. Och det är ju inte tal om att inte bygga någon arrangemangshall. Men jag menar, hur kan hyreseffekten bara stiga hela tiden? Jag menar, när vi pratade om en investering på 40 miljoner så var vi inte i närheten av den här hyran som gäller idag. Eftersom vi är uppe i en helt andra siffror. Mm. Jag måste fråga dig, Bodil, vad yrkar du avslag på? Är det styrelsebudget? Ja. Hela budget? Ja. Ja, okej. Okay. Tack. Så, nu är det ingen mer anmäld talare. Då frågar jag fullmäktige, är det fullmäktiges mening att gå till beslut? Svaret är ja. Ja, vi har fått in yrkande från Ronny Sandberg som yrkar bifall till
kommunstyrelsens förslag, och det är att bifalla styrets förslag till budget samt i frågan om flerårsplanen godkänna denna plan med översiktligt handlingsprogram. Sen har vi fått in yrkande från Roger Nielsen som yrkar bifall till Örstoppalliansens budgetförslag. Vi har fått yrkande från Bodil Hellberg som yrkar bifall till Örstoppalliansens budgetförslag. Och vi har fått in yrkande från Nils-Göran Nilsson som också yrkar bifall till Örstoppalliansens budgetförslag. Sen har vi även fått in ett yrkande från Bodil Hellberg som yrkar avslag på styrelsens budgetförslag. Är det av mig rätt uppfattat? Svarade jag. Då kommer jag att ställa styrets budgetförslag som Bodil Hellberg har yrkat avslag till mot Örstoppalliansens budgetförslag. Kan fullmäktige godkänna denna propositionsordning? Ja. Ja, svarade jag. Då frågar jag fullmäktige. Är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Är det fullmäktiges mening att bifalla Örstoppalliansens budgetförslag? Ja. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag. Votering är begärd och ska verkställas. Det som önskar att bifalla kommunstyrelsens förslag trycker ja. De som önskar att bifalla Örstoppalliansens förslag trycker nej. Den kommer så småningom. Nu kommer den här på skärmen. Alldeles. Godkänner vi propositionsordning? Och så godkänner vi den i propositionsordning? Ja. Svarade jag. Varsågod och rösta. Jag har ingen möjlighet att rösta. Ska begär ordet, begär replik eller begär votering. Jaha. Konstigt. Då noterar vi att alla har röstat och då avslutar vi voteringen. Och då finner vi att vi har fått in 13 ja, 10 nej och 4 som avstår. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag. Det kommer in skriftlig reservation på Alliansen. Ja. Ja. Jag finner att vi har gjort ett bra jobb hittills. Det är ansträngande men det gick bra. Så nu vill jag att vi tar en och auktionerar oss. 5 minuter. Jag ser hur jag kommer tillbaka. Ja. Jag har ju för fan inte lyckats anställa dem som har installerat. 13.14.08. Jag vet inte vad som hände med era telefon.
försöka att samla oss lite igen. Tack för att Det är okej, Harry. Ja, det har gått 5 minuter. Nu får jag be er återta era platser. Då går vi över till ärende nummer 10. Och det handlade om skattesatsen för 2022. Och Ronny Sandberg har begärt ordet. Varsågod, Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Ja, skattesats 2022 utifrån det budgetförslag som nu har klubbats av fullmäktige, så är vårt förslag att det blir en oförändrad kommunalskatt för 2022, alltså 20 kronor 29 öre. Det är ett bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för detta. Och det är ingen mer talare anmäld, och då frågar jag fullmäktige. Är fullmäktige redo att gå till beslut? Ja. Svarade jag. Och då frågar jag fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag att bibehålla en skattesats på 20 och 29 öre i 2022? Ja. Svarade jag. Då har vi nästa ärende, och då har vi justering av VA-taxorna för 2022. Och det är här jag vill be ekonomichefen för NSVA, Johan Jönsson, att nu får du gärna dra det här om taxorna och justeringar av dessa. Jag ska även nämna här att det finns möjlighet för fullmäktige att ställa frågor, men bara frågor kring just taxorna. Inga andra NSVA-frågor idag. Varsågod, Johan. Tack för ordförande. Ja, jag heter Johan Jönsson och är ekonomichef på NSVA. Jag ska dra förslaget på VA-taxa för 2022. Ni vet att taxan tas ut för att täcka nödvändiga kostnader för Åstorps kommuns allmänna vatten- och avloppsanläggningar. Och det finns 2 stycken taxor. Den ena är anläggningsavgiften och den andra är brukningsavgiften. Avgifterna tas ut för respektive vattentjänst. Vattenförsörjning för sig, spillvattenavlopp för sig och dagvatten för sig. Och i dagvatten har vi 2 stycken taxor, en för dagvatten fastighet och en för dagvatten allmän platsmark. Beslutsunderlaget till taxan har presenterats tidigare i den 6 maj. Var jag med och pratade för budgetberedningen. Och i den beskriver vi vad vi vill åstadkomma. En kort sammanfattning av det var att vi föreslår att vi inte förändrar den totala VA-taxan. Och det beror på i första hand att VA-resultatet förra året blev 2,4 miljoner kronor bättre än budget. Och att kapitalkostnaderna har blivit lägre än vad vi förväntade oss när vi gjorde budgeten. Därmed finns det, sen, när vi dessutom har ett överskott sen tidigare år också, så kan jag inte se att vi borde höja taxorna alls. Ni ser här i rutan att hur kostnadsförändringarna är fördelade på olika saker. Dels så ökar vi kostnaderna i NSVA med 0,7%. Investeringarna är det som driver taxorna. Generellt 3,5% behöver vi höja taxan i grunden för investeringar. Med förändring av räntan minus 3,8% och avgår minskade avskrivningar mer än kompenserar för det. Ni kan här också se att för som planen ligger just nu, så tänker vi oss en höjning av VA-taxan på 4% för 2023 och 6,3% för 2024.
Ja, förslaget till förändring av e-taxan. Då har vi taxibilaga 1. Justering av anläggningstaxan som föreslås förändras med entreprenadindex. Vilket innebär en höjning med 3,5% jämfört med 2021. Förslaget till brukningsavgifter, sammantaget 0% skillnad när det gäller dricksvatten. Föreslår vi en förändring på 0%. Men sen är det så att varje vattenslag ska ju betala sina kostnader. Och därför ser vi över varje vattenslag också varje år här. Och som det ser ut nu så i planen så vill vi satsa mer på dagvatten. Bland annat så ska vi ta fram en dagvattenplan och göra en dagvattenmodell som ligger i budgeten här. Och ser man då till de olika delarna så är förslaget att vi sänker spillvattentaxan med 3,1% och vi höjer dagvattentaxan med 11,4%. För typus A, en villa, innebär det en sänkning med 0,4%, 2 kronor per månad. Och för typhus B, en sänkning med 1,2%, 5 kronor per månad per lägenhet. Vi har också en taxibilaga 3 som är avgifter för särskilda VA-abonnemang och särskilda serviceåtaganden. Där föreslås då att vi justerar det med konsumentprisindex per maj. En ökning med 1,8%. Anläggningsavgifterna föreslås då bli för typhus A 356 000 och för typhus... Nej, förlåt. Det är medlet. Medlet i Sverige nationellt är 156 000 för typhus A och 500 000 för typhus B. I Åstorp föreslås det bli 131 929 kronor för typhus A och 495 929 kronor för typhus B. Tittar vi på VA-taxorna i Skåne så ligger Åstorp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10:e plats 2021. Och för typhus B något högre. Brukningsavgifterna. Där har vi nationellt en 8 220 kronor för en villa. Och 76 701 kronor för ett flerfamiljshus. Och där ligger då förslaget på att Åstorp ska anta taxan på 6 850 kronor för en villa och 69 147 kronor för ett flerfamiljshus. Tittar vi på VA-taxorna i Skåne så ligger ju då Åstorp i lite lägre mitten. För typhus A och en lite högre för typhus B. Sammanfattning är förslaget till höjning 0% för förbrukningsavgiften på dricksvatten. Förbrukningsavgiften på spillvatten minus 3,1% och förbrukningsavgiften på dagvatten 11,4%. Vilket i genomsnitt totalt sett på VA-taxan är en snitthöjning på 0%. Det innebär en sänkning av typus A med 2 kronor per månad och en sänkning på typus B med 5 kronor per månad per lägenhet. Och justering av VA-taxan beror främst på investeringar i den kommunala VA-anläggningen. Tack för detta, Johan. Det går bra att ställa frågor angående taxan, om någon så önskar. Bodil Hellberg, du hade inte frågan. Nej, Bodil Hellberg, men du får nog komma upp. Tack så mycket, ordförande.
Jo, jag tänkte, det har kommit till min kännedom att när det gäller områden Maglaby och Kärrberga så har de en schablontaxa. Så att oavsett om man bor fem i hushållet eller en ensam person så betalar man lika mycket. Tycker du att det är en bra, att det är det bra? Nej, grunden är det inte bra. Jag kan inte svara på det specifikt så det är där, men där man inte har en vattenmätare så har man väl en schablontaxa. Jo. Men har man en vattenmätare så har man inte. Jag kan inte svara på det specifika fallet annars. Nej, det är tydligen så att även om den enskilde skulle själv bekosta och sätta dit en vattenmätare så skulle inte det hjälpa, utan man skulle ändå betala schablonavgiften. Jag tycker det låter lite konstigt, men... Jag kan inte svara på det. Har man en vattenmätare så betalar man inte en schablon. Har man ingen vattenmätare så får man betala schablon. Det är det jag kan, som det generella svaret. Mm. Ja. Det är kanske någon politiker eller någon annan som vill svara på min fråga. Ja, eftersom den inte ingår under taxorna nu så kan vi inte ta den frågan här. Tack ska du ha, Bodil. Är det någon annan som har en fråga till Johan angående taxorna? Nej. Då tackar jag så mycket, Johan, för den dragningen. Önskar dig en fortsatt trevlig kväll. Tackar så mycket för det. Och då har... Nu raderar du Ronny, men jag såg att Ronny hade begärt ordet. Varsågod, Ronny. Nej, den raderar inte han. Du skickar över han. Ursäkta, det är jag som inte kan. Det är nu ser det. Ursäkta, du har gjort rätt. Då är det jag som ordet i alla fall. Ja, det har du. Tack så mycket, fullmäktigeledamöter och åhörare. Lite till Bodils fråga kanske för som inte riktigt har med... Jo, det har med taxan att göra. Det är så taxan ser ut. Har man ingen vattenmätare så utgår en schablonkostnad. Skulle man med egen brunn ha en... Man kan ju begära att ha en vattenmätning ändå. Men det blir inte grundande för taxan på det viset. Utifrån den taxa som vi har, då måste vi förändra taxuppbyggnaden. Det är möjligt att man kan göra, men som det ser ut just nu så fungerar taxan på det sättet. I övrigt, när det gäller VA-taxan så skulle jag vilja yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Alltså att godkänna de här förändringarna i taxan. Tack för detta, Ronny. Då går ordet till Röven Nilsen. Varsågod. Tack, ordförande, ledamöter och ersättare. Min fråga var ju, jag tycker verkligen du hör till ämnet om det är en taxefråga. Så jag ville mest reagera på att du sa att det inte hörde till ämnet. Och det förstod jag inte riktigt, men nu svarade ju Ronny ändå på det. Så att jag får ju nöja mig där. Sen är det ju frågan om det är så vi vill ha det. Eller vi vill driva det på ett annat håll. För jag kan ju känna mig det olyckligt. För jag såg att Jörgen nekade. Oavsett om du sätter in en vattenmätare så får du väl en schablon. Ja. Och det kan man ju diskutera om det är rätt eller så här. Och där måste man väl kunna välja... Det kan man inte besluta politiken, men vi måste väl kunna bestämma. Vi äger väl beslutet. Ja, det är det jag menar. Ja, jag tackar då. Tack för detta, Röver. Nej, det var mitt fel. Jag ber om ursäkt. Bodil Hellberg har begärt ordet. Varsågod, Bodil. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och åhörare. Då undrar jag, eftersom det finns lite olika funderingar kring det här, så undrar jag, ställer frågan till Ronny Sandberg. Är det någonting som politiken funderar på att ändra på för området Kärrberga och Maglaby om den här, att ta bort den här schablonbetalningen? I annat fall så får vi väl återkomma i frågan. Ronny Sandberg begär ordet.
Ja, väldigt kort. Det förs ingen diskussion för stunden om att ändra i taxan och sådär. Det väcktes ju en sån här fråga på allmänhetens frågestund på senaste kommunstyrelsen. Så att där är, men med den taxan och det system vi har, så nej, det förs ingen riktig diskussion. Där var också lyftes liksom, skulle man förändra schablonen? Det gjordes ju, tror jag, i samband med förra området, Kärreberga. Där ändrade vi, för det var nog en schablon på 150. 200 kubik per fastighet. Och då sänktes den ju. Så då gjorde man en justering av det hela. Om man skulle ändra det här med vattenmätare och sådant, det är en del andra tekniska aspekter i det, om man ska ha utifrån vattenmätning, när det är en egen brunn och allt sådant. Det är lite svårt hur man ska kunna mäta på det viset. Så att det är en fråga som får väckas i så fall, tror jag. Tack för detta, Ronny. Ingen mer talar anmäl. Fullmäktige är redo att gå till beslut. Svarade jag. Och vi har fått in yrkande ifrån Ronny Sandberg som yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Och det är det enda yrkande som ligger. Är det av mig rätt uppfattat? Svarade jag. Och då frågar jag fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Svarade jag. Då går vi över till nästa ärende och det är nummer 12 och det är nya och reviderade taxor för 2022. Ronny Sandberg har begärt ordet. Varsågod, Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Ja, här är också ett förslag som är behandlat av respektive nämnd där man har hanterat taxeförändringar och sådant. Det är socialnämnden, det är kultur och fritid och det är bygg och miljö som har taxor och sådant. Bildningsnämnden har också en taxa. Det innebär egentligen att man ska ta bort en taxa och sådant. Så det är hanterat av respektive nämnd som har godkänt det här förslagen. Med det så skulle jag vilja yrka bifall till kommunstyrelsens förslag som bifaller de här taxeförändringarna. Tack för detta, Ronny. Ordet går över till Roger Nilsson. Varsågod, Roger. Tack ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, jag ska inte bli så långvarig, men jag ska uppmärksamma att vi har ett problem med den här taxetabellen. Och det är ju problematiken med föreningar, om man då har ungdomsverksamhet eller inte. Och precis som Ronny nämnde innan i sitt anförande till budgeten, så värnade han ju om det här med idrott på olika sätt och vis. Och så här är ett problem, kan jag säga. Vi har en hockeyförening som blev två hockeyföreningar för något år sedan. Och de har fortfarande problem att hålla sams. Man ser lite olika på var pengarna går med ungdomsverksamhet och vuxenverksamhet. Och jag kan ju se att i den här tabellen, om man inte har några rena ungdomslag utan du har ungdomar i seniorlaget, så hjälper det inte dig. Då kommer du ändå klassas så att du hamnar i kategori 2. Och jag kan ju tycka, om vi nu värnar om idrottande och rörande och hälsa och dylikt, så tycker inte jag vi har tänkt riktigt rätt här vad det gäller taxorna. För att hyra då, för att träna man över 21 och du har ungdomsverksamhet, kostar det 45 kronor. Har du inga ungdomar så kommer du få betala 1000 kronor i timmen. Det kommer då innebära för seniorverksamheten, om det blir ett faktum, att de skulle få
De tränar 3 gånger 2 timmar, det är 6 000 där, och så har de match varannan helg, en 4 timmar. Det kommer kosta dem 7-8 000 i veckan. Och det är ju en kraftig höjning från att ha 45 när det gäller träning, och sen match är det lite dyrare, då är det 75. Va? Men, så det här kommer inte fungera. Nu är Bengt medveten om det, och man tittar och gör något specialavtal. I så fall, om det skulle bli fakta för idrottsföreningar, att de får gå skilda vägar. Så jag tänker inte göra något annat här när jag har något yrkande om det, utan jag uppfattar att förvaltningschefen ser och löser det med kultur- och fritidsnämnden om det skulle uppstå då. Annars tror jag att vi får tänka om i framtiden. Enligt honom har vi inte många föreningar som inte har ungdomsverksamhet. Sen är det inte så stora skillnader heller på andra saker, om du har gymnastiksal eller dylikt. Sen är jag väl medveten om att en idrottshall är dyrare. Men det här är kanske lite väl kraftig höjning. Tack. Tack för detta, Roger. Då finns det ingen mer talare anmäld. I fullmäktige redo att gå till beslut? Ja. Svarade jag. Och då har vi fått in yrkande från Ronny Sandberg som yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Och det är denna yrkande vi har fått in. Är det av mig rätt uppfattat? Svarade jag. Och då får jag fråga fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Svarade jag. Det går innan detta, får jag säga. Ja. Då är vi nere på ärende 13, och då har vi exproprieringen av fastighet 113:154. Och vi har väl snart en talare anmäld. Jag ser Ronny kämpa. Där var den. Varsågod, Ronny Sandberg. Ordet är ditt. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Ja, det här ärendet hade vi uppe januari 2020, tror jag. Där en del i beslutet var just det här med expropriering av den här fastigheten. Ja, alla var inte nöjda med beslutet, utan det överklagades och kom tillbaka från förvaltningsrätten där man upphävde beslutet. Man pekade framför allt, eller var egentligen det man pekade på, var just det här exproprieringsärendet, att inte facknämnden hade varit en del i beredningen av det här ärendet. Nu har vi gjort om. Det innebär att den har varit uppe i bygg- och miljönämnden, som man har haft uppe det. Bygg- och miljönämnden har inga erinringar mot exproprieringen i den här frågan. När vi diskuterade i kommunstyrelsens arbetsutskott så tyckte vi att det viktiga är att expropriera den här tomten, fastigheten. Att vi bryter ut den delen och hanterar bara den delen. Så att vi liksom blir ägare av den här fastigheten. Det innebär att sen kan vi faktiskt börja göra någonting åt tomten i fråga. När vi hade det i kommunstyrelsen så var vi inte lika eniga att hantera det enbart som ett exproprieringsärende eller någonting sådant. Men jag skulle ändå hoppas att fullmäktige kan stå bakom kommunstyrelsens förslag till beslut. Att vi säger ja till att expropriera den här tomten så att vi kommer att besittning av den. Och då kan vi bara göra någonting åt den också. Det är möjligt vi är oeniga i den frågan, någonting sådant. Men det viktiga är på något vis att vi råder över tomten och kan vidta åtgärder. Så bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för detta, Ronny. Då går ordet till Roger Nielsen. Varsågod. Tack, ordförande. Ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, där är vi överens att vi behöver expropriera den hela. Vi hade väl gärna sett att vi aldrig hade behövt göra det, att det aldrig hade inträffat, men en annan historia. Däremot så menar vi ju att ni själva hade en mängd andra ärenden med denna punkten när det var i bygg- och miljönämnden. Därav att vi har lite andra yrkande. Dels så tror vi det här är en fråga som är av ganska stort allmänintresse. Det var en rätt så
svidande tidningsartikel, eller om man ska uttrycka det, hur det faktiskt ser ut där, problematiken kring marken. Så vi ser ju i linje med att vi bör bli lite mer öppna, bjuda in kommunens invånare och faktiskt se de problem vi har och kunna diskutera dem. Så vi lägger samma yrkande som vi hade i kommunstyrelsen. Med tanke på demokrati och öppenhet, att ge medborgarna möjlighet att ställa frågor kring artikeln i HD, arrangeras en medborgardialog av kommunen, politiker och tjänstemän. Vi vill också då yrka på att ta fram två jämförbara anbud som lämnats av entreprenadföretag för det som kallas alternativ 1 i tjänsteskriven och alternativ bortforsling exklusive jordmassan från Frode Larsen och den gamla soptippen. Jag vet att Ronny är inte så glad över det, men vi lägger de tilläggsyrkande ändå. Tack. Tack för detta, Roger. Jag går ordet över till Minait Nocik. Varsågod. Tack för ordförande. Jag vill bara kommentera lite det Roger säger här. Och mycket av det du säger stämmer, men oavsett vad du tycker om detta och vad du vill göra, så måste vi ju äga marken för att kunna göra något till att börja med. Och det är ju detta vi försöker lösa här, att faktiskt äga marken. Sen vilket håll vi går, det får vi diskutera senare. Men inget kan bli gjort innan vi är ägare där. Tack, tack. Tack för detta, Minai. Bodil Hellberg, vi har ordet. Varsågod, Bodil. Tack så mycket, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Jag yrkar bifall till expropriering. Jag yrkar också bifall till Roger Nilssons tilläggsyrkande. Tack för detta, Bodil. Då finns det ingen mer talare anmäld. I fullmäktige är redo att gå till beslut? Svarade jag. Då läser jag upp här att vi har fått in yrkande från i Sandberg, och det är bifall till kommunstyrelsens förslag, och det är med bifallsyrkande från Roger Nilsson och från Bodil Hellberg. Sen har Roger Nilsson kommit in med två tilläggsyrkande som han läste upp tidigare, och det är den här med tanke på demokrati och öppenhet, och den andra tilläggsyrkan är att ta fram två jämförbara anbud. Är det om jag är rätt uppfattad? Svarade jag. Jag kommer då att ställa Ronny Sandbergs bifallsyrkan under proposition för att se om den vinner fullmäktiges bifall. Och därefter kommer jag att ställa Rörers tilläggsyrkan under proposition var för sig. Kan fullmäktige godkänna denna propositionsordning? Ja. Svarade jag. Är det då fullmäktiges mening att bifalla Ronny Sandbergs yrkande att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Svarade jag. Är det fullmäktiges mening att bifalla tilläggsyrkanden? Jag ska bara säga, nu lovar jag tog dem ett och ett, Roger. Är det fullmäktiges mening att bifalla tilläggsyrkanden som heter med tanke på demokrati och öppenhet? Ja. Är det fullmäktiges mening att avslå detsamma? Ja. Jag finner att fullmäktige avslår tilläggsyrkande. Då tar vi votering. Det som önskar att avslå tilläggsyrkande svarar ja. Det som önskar att bifalla tilläggsyrkandet svarar nej. Nu är det tilläggsyrkande nummer 1 det handlar om bara. Det första. Ska bara Linda, hon ska bara skriva. Så där ja. Nu går det bra att rösta. Kom
Har vi problem? Kommer Miri? Det är bra, då får vi testa tekniken. Det lyckades, ja. Får vi se. Vad sa du? Ja, då avslutar vi voteringen. Och då kommer vi fram till att vi har fått in 17 ja, 10 nej. Och det betyder då att fullmäktige avslår det första tilläggsyrkandet. Så kommer vi till det andra tilläggsyrkandet och då får jag fråga fullmäktige. Är det fullmäktiges mening att avslå tilläggsyrkandet? Ja. Är det fullmäktiges mening att bifalla tilläggsyrkandet? Ja. Jag finner att fullmäktige avslår tilläggsyrkandet. Det ser jag inte. Varför ser, nej, måste jag bara en teknisk. Varför ser jag inte den? Det får inte avslutat den tidigare omröstningen. Kan du se det? Nej, jag kan se det, men jag gissar att det är så. Vi måste avsluta det. Det är den här skärmen. Det står roteringen här i alla fall. Ja. Det är konstigt. Jag sitter här med en massa skärmar. Jag ser ingen. Vi måste bara fixa. Varför ser jag inte detta? Den vill jag se. Det är den som inte är med där. Teknisk support. Vi ja, men jag kan ju inte ändra på den här skärmen, nej. Nej, jag tänkte att jag får starta min votering. Ja. Mm. Jag blev utkastad. Inte hemifrån. Alltså. Systemet gillar inte resultatet. Jag kommer in. Jag har inte startat. Det ska nog bli bra så småningom. Ja. Ja, då kan jag ge en voteringsordning. De som önskar att avslå tilläggsyrkandet svarar ja. De som önskar att bifalla tilläggsyrkandet svarar nej. Ja, för att öppna samman. Den håller på. Vi jobbar på saken. Så, varsågod och lägg er röster.
Så där ja. Då har vi kommit fram till resultatet och det är att vi har fått in 17 ja och 10 nej. Jag finner att fullmäktige avslår tilläggsyrkande nummer 2. Ja, det ska ni få. Ja. Så där ja, då funkar allting igen. Så, då kan vi vara redo till att gå ner på nästa ärende. Och då är vi på ärende nummer 14. Och då handlar det om valkrets och distrikt för Örstorps kommun. Då ska jag bara själv hinna med här. Ronny Sandberg begär ordet. Varsågod. Varsågod Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Ja, jag vill yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Det innebär att vi bibehåller valkretsen och distrikten. Jag tror det är 10 distrikt vi har då, så det är en oförändrad indelning som det var tidigare val. Tack för detta, Ronny. Och jag ser ingen annan talare anmäld i fullmäktige redo att gå till beslut. Svaret är ja. Och vi har bara fått in ett yrkande och då yrkar vi på bifall till kommunstyrelsens förslag. Och då frågar jag fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Svarade jag. Nästa ärende. Då är vi på nummer 15. Och det är firmatecknare för Örstorps kommun. Ronny Sandberg begär ordet. Varsågod Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Ja, helt kort vill jag bara yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för detta, Ronny. Roger Nielsen har begärt ordet. Varsågod, Roger. Tack, ordförande, ledamöter, ersättare. Ja, firmatecknare kan kännas som ett enkelt ärende. Vi ser ju inte det riktigt lika enkelt här. Vi tycker ju att kommunen tyvärr har gjort det lite svårt att bara ta detta rätt upp och ner. Vi har drivit frågan vad det gäller bisyssla i kommunen och begärt en undersökning kring det. Det handlar om att vi kan inte som kommunanställda, chefer, dylikt kanske bedriva viss verksamhet. Det är väldigt naturligt inom många företag. Och vi har ett ansvar mot våra kommuninvånare att de ska känna obenvekligen förtroende för verksamhet och personer. Och när man då driver verksamhet, förvärva, förvalta, förädla fastigheter inom Öresundsregionen så ser vi det svårt att godkänna detta. Så vi Östorpsalliansen yrkar att firmatecknare för Östorps kommun är följande. Förtroendevalda Ronny Sandberg, Rickard Rydvall, Roger Nielsen. Tjänstemän Jonas Jönsson och Anna Falkenstam. Nedanstående personer kan endast teckna firma i förening med ovanstående personer. Annika Hoppe, Camilla Eriksson, Felicia Mellgren Sandqvist, Carolina Håkansson och Kent Naterman. Beslutet ersätter kommunfullmäktige beslut 2021-03-29 paragraf 38 och gäller från dess att beslutet vinner laga kraft. Tack. Tack för detta, Roger. Nils-Göran Nilsson har begärt ordet. Varsågod, Nils-Göran. Tack ordförande, ledamöter. Jag tycker det är en självklar sak. Jag har jobbat i staten och det gick inte där på den tiden som jag var ansvarig för ett område. Och jag tycker det att det borde vara så för alla. Jag yrkar bifall till Rögers yrkande. Tack. Tack för detta, Nils-Göran.
Ronny Sandberg har begärt ordet. Varsågod Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Jag har hört den här diskussionen lite emellanåt som har poppat upp och sådant. Och man lyfter väl också, så revisionen tittade väl också på den här frågan. Men man har inte pekat att det här skulle vara oförenligt eller någonting sådant. Det är en bisyssla, den är godkänd av kommunchefen. Sen lyfter man ju ibland, ja men tänk om. Ja, tänk om, då får ju givetvis kommunchefen i så fall ta ett nytt beslut om att godkänna bisyssla eller ej eller någonting sådant. Att tekniska chefen kan teckna avtal och sådant, ja det måste ju nästan till vara så att få det här att rent praktiskt fungera. Att kanslichefen också tecknar firma, ja det är också en praktisk fråga, inte enbart för tekniska chefen och dess avtal, utan det är väl egentligen så att mer undertecknar nog de allra flesta avtal eller någonting sådant, av egentligen rent praktiska skäl. Han är ofta på plats och man kan hantera frågorna på ett bra sätt. Alla skulle kunna röka ut i situationer kring avtal att man skulle vara i en jävsituation. Ja, då har man också utifrån lagstiftningen skyldighet att säga ifrån om detta och sådant. Så att det gäller ju liksom för de här personerna precis som för alla oss andra. Det blir alltid kanske lite svårare för en tjänsteman som bor i kommunen. Men samtidigt har vi varit angelägna om det här, att vi ska ha tjänstemän som faktiskt också bor i kommunen. Att man känner människor på något vis, bindningar eller vad man nu vill kalla det, vi förtroendevalda måste bo i kommunen. Det är klart att har man bott länge i en kommun så har man känningar på många håll. Bland företagare, bland alla andra invånare kanske, sådant också. Jag tycker på något vis, vi pratar tillitsbaserat ledarskap och sådant. Då måste vi också visa liksom att tillit faktiskt betyder någonting och sådant. Här finns ingen anledning att misstro det här som jag ser det. Så jag yrkar fortfarande bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack för detta Ronny. Då går ordet vidare till... Det var replik. Där kan jag se det. Ja, nu ser jag det. Varsågod Nils-Göran. Tack ordförande. Ja, för mig är det inte personerna det handlar om. Det handlar om principen. Det vill jag gärna säga. Det har varit så i regionen också. Det har varit läkare och andra som fått sluta som att bredvid verksamhet. Så det är inte bara... vi i kommunen eller privata företag eller staten, utan det har varit regionfall också. Tack för ordet. Tack för detta Nils-Göran. Då går ordet över till Minait Nocik. Varsågod. Tack så mycket för ordförande. Och jag ska också vara kort här och lite det Ronny Aas ute med. Vi har precis sagt att vi ska jobba med tillitsbaserad styrning. Och jag tycker vi kan börja här och yrka bifall på kommunstyrelsens förslag. Tack. Tack för detta, Minai. Då går ordet till Isabella Sanko. Varsågod, Isabella. Tack så mycket, ordförande, kommunfullmäktiges ledamöter och åhörare. Jag vill också yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Och Ronny har förklarat det så bra. Så jag yrkar bifall. Tack för detta Isabella. Då går ordet till Roger Nilsen. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, tillitsbaserat ledarskap, absolut. Det handlar inte om den. Det handlar inte om den frågan överhuvudtaget. Det handlar om att vi har ett ansvar mot kommuninvånarna. Att de ska känna sig trygga med hur vi hanterar verksamheten i Åstorps kommun. Det handlar inte om personerna i denna frågan. Det handlar om hur vi kan ha bisyssla om vi är högste cheftjänsteman. Den ena är chef över den andra. Alltså det ser man inte den problematiken som alla andra gör. Revisionen såg den med, men de äger inte beslutet. De kan inte göra något. Men jag kan meddela att era egna personer där så bekymrat. Med förtroendeskadlig verksamhet. Förtroendet kan bli rubbat. Och det är inte vad vi uppfattar. Vi kan ha hur stort förtroende som helst. Hur mycket tillit som
helst till de här personerna. Men det handlar inte om bara vad vi tycker. Det handlar om kommuninvånarna, hur man ser på saken. Det är det. Det är inte om tilliten till någon. Det handlar inte om det. Tack. Tack för detta, Roger. Det finns ingen mer talare anmäld och då frågar jag fullmäktige. Är fullmäktige redo att gå till beslut? Svaret är ja. Vi har fått in yrkande från Ronny Sandberg som yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag. Och vi har fått bifallsyrkande till detta från Menait Nocik och Isabella Sanko. Sen har vi fått in ändringsyrkande från Roger Nielsen. I ditt förslag finns inte Meri Özbalci med som firmatecknare eller Jörgen Wallin som kan teckna som två i förening här. Ja. Det är ditt ändringsyrkande. Ja. Och där har du fått bifall ifrån Nils-Göran Nilsson. Är det om jag rätt uppfattat? Då kommer jag att ställa Ronny Sandbergs yrkande som är bifall till kommunstyrelsens förslag mot ditt ändringsyrkande. Kan fullmäktige godkänna denna propositionsordning? Ja. Svaret är ja. Då frågar jag fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag? Ja. Är det fullmäktiges mening att bifalla Roger Nielsens ändringsyrkande? Ja. Jag finner ju att mitt fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag. Jag vill se den. Där är ingen. Jag måste bara fråga. Jag hör er votering. Varför ser jag inte den? Det är bara för att det är projektledning. Jag tror bara vilken sättning som är inne på det. Vi måste ju fixa det här. Ska man inte kunna se den? Ska den inte blinka här? Hallå, votering. Ja, eller hur? Tycker vi inte det? Jag ser inte den och jag ser inte den. Ni ser den kanske. Jag ser att Janet ser den. Ja. Säkert fler än jag som inte ser den. Ja, vi sitter still i båten. Varför dog den nu? Du har inte det heller, nej. Det är spännande. Har den tappat tröden? Jag ser där den jobbar. Votering i begärd ska verkställas. Då kommer jag att föreslå följande att det som önskar att bifalla kommunstyrelsens förslag svarar ja. Och det som önskar att bifalla Roger Nielsens ändringsyrkande svarar nej. Kan vi godta denna propositionsordningen? Ja. Svarade ja. Varför har jag ingen sån? Vad händer där?
Saknas det fyra eller? En. Jag saknar en, ja. Ja, den är inte här. Nej. Jag ser, vi har bara 26 här. Alla dubbelkollar sina skärmar att det står att din röst. Så där ja. Då har vi ett resultat. Vi har fått in 17 ja, 10 nej. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag. Det är reservation som jag ser här. Ja. Ja. Man kan inte säga om det är skriftligt eller inte där, så jag vet inte. Där har reservation. Reservation. Sådär. Det går ju rätt så smidigt ändå. Är vi redo att ta ett ärende till? Absolut. Vad bra. Då ska vi ner här till ärende nummer 16 och det är motion och det handlar om strategisk lokalförsörjningsplan för 2019-2025 ifrån Österbyalliansen. Ronny Sandberg begär ordet. Varsågod Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Ja, egentligen rätt så kort. Den har ju legat till sig. Det är inte bra när motionerna blir lite gamla. Det blir lite tokigt ibland i formuleringar och någonting sådant. Vi har fått en tjänsteskrivelse som ett svar på motionen. Jag skulle vilja yrka egentligen bifall till kommunstyrelsens förslag att anse motionen besvarad med hänvisning till tjänsteskrivelsen. Det så jag mitt förslag är hur vi hanterar motionen. Tack för detta Ronny. Jag tror Roger Nilsson håller på att begära ordet. Så var det. Varsågod Roger. Tack ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, det blir ju så. Vi har ju legat på i denna fråga under lång tid. Äntligen har ju ljuset kommit i tunneln där. Dock delar vi inte fullt ut uppfattningen. Vi tror vi har mer att göra på byggnationer. Vi saknar fortfarande en viss struktur. Och bara för vi har tagit fram en lokalförsörjningsplan innebär ju inte det att det fungerar. Utan här behövs det krafttag, det behövs människor som interagerar och agerar tillsammans med varandra för att få detta att fungera. Vi yrkar bifall till motionens andra och tredje att-sats. Den första handlade ju att den inte skulle lägga till sig så länge utan vi skulle få ett svar tidigare. Men där är det kört. Tack. Tack för detta Roger. Det finns ingen mer talare anmäld i fullmäktige redo att gå till beslut. Svarade jag. Vi har fått in yrkande från Ronny Sandberg som yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag och det är att anse motionen för besvarad. Sen har vi fått in bifallsyrkande
från Roger Nielsen, och då är det bifall till motionens första och andra att-sats. Är det mig rätt uppfattat? Nej. Upprepa. Det var bifall till andra och tredje att-satsen. Första att-satsen handlar om att det skulle vara besvarat inom det här året kanske eller så, men nu blev det inte så. Det var ett svar mycket tidigare. Så det var motionens andra och tredje att-sats? Ja. Då rättar jag genast detta. Då var det bifall till den andra och tredje att-satsen. Är det om jag rätt uppfattar? Så bra. Då kommer jag att ställa dessa yrkanden mot varandra. Och då frågar jag fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla kommunstyrelsens förslag att anse motionen få besvarat? Är det fullmäktiges mening att bifalla Roger Nielsens yrkande att bifalla den andra och tredje att-satsen i motionen? Ja. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag och anser motionen för besvarad. Det var voteringar. Voteringen är begärd och ska verkställas. Jag syns inte, kan se det. Ja, jag hör. Ja. Då föreslår jag så här att de som önskar att de som vill yrka bifall till kommunstyrelsens förslag svarar med ja. De som önskar att yrka bifall till Roger Nielsens förslag svarar nej. Kan vi arbeta efter den ordningen? Ja. Svarade jag. Är det fullmäktiges... Förlåt, sa jag det? Sa ingenting. Vi väntar. Nu går det bra att rösta. Varsågod. Nej, det kommer ingenting där. Fattas det? Det är en som inte har röstat. Vad sa du? Det är en som inte har röstat. Saknas det en? Ja, den är där. Ja, då har vi fått ett resultat. Vi har fått in 17 ja och 10 nej. Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag och anser motionen får besvarad. Har vi fått in reservationer? Från Joakim Sandberg och Martin Sjöström. Ja, tar vi med. Ja. Ja, ja, men motering, jag håller med, motering går bra, men jag hör inte det där med att, som ni sa, att ni begär omröstning. Det syns inte redigt här. Så ni får gärna prata upp precis som i gamla dagar. Det var ändå trevligt, då vet jag i alla fall vad som händer. Men det är bra. Det är bra. Jaha, gott folk. Då är vi nere vid ärende nummer 17. Vi har en motion till. Från Österbyalliansen som heter utreda att investera i solcellspaneler. Ronny Sandberg har begärt ordet. Varsågod Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter och åhörare. Den här motionen är ju kring solceller och sådant. Det är mycket kring att utreda det här. Vi har fått ett svar ifrån vår bolags-VD.
där han har belyst lite det här med solceller och sådant. Allt i sätta på byggnader till att göra solcellspark och sådant. Han har liksom visat lite på problematiken. En hel del kanske kring ekonomin för det hela. Som man kan säga som är en del i det hela. Sen svarar han ju också att ja, det är ju en sida av saken. Man kan ju också se det utifrån rena miljöskäl och sådant. Och redovisar väl också lite de åtgärder som man har gjort i bolaget kring kommunens fastigheter och sådant. Men lite med den som ett svar så är mitt förslag att anse motionen besvarad. Och det är också förslaget från kommunstyrelsens sida. Besvarad med hänvisning till motionssvar från bolagsvd:n. Tack för detta, Ronny. Roger Nielsen, varsågod. Tack, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Ja, det här är återigen en motion som är inlämnad inte igår och inte i förrgår utan 2019. Och tyvärr så fungerade det lite på, hos bolagets vd som det gör i kommunen. Den låg till sig i någon skrivbordslåda, han glömde den. Fick väl någon påminnelse eller på något vis till slut så att det kom fram. Och jag delar ju då Ronny, så att vi kan inte bara se till ekonomi alltid. Vi har hållbar framtid. Det står inget om ekonomin i den i vår vision. Utan här är det ju som så att ska vi göra någonting åt hur vi hushåller med energi och dylikt och den bristen som finns här på el, så får kanske vi också som kommun gå i fronten. Vi kan inte förvänta oss att andra ska göra det åt oss, utan vi måste ta vårt samhällsansvar. Så jag ser ju det, och så har det blivit nu. Vi får det på arrangemangshall och så här. Det har, jag ska inte säga att det var vår motion som har gjort det, men det kommer ju mer och mer i kommunen. Så att det är ju, jag vill ju säga att han jobbar eftersom om det var ett bifall till motionen, så givetvis yrkar jag ju bifall till motionen. Tack. Tack för detta, Roger. Ingen mer som önskar ordet? Är fullmäktige redo att gå till beslut? Svaret är ja. Vi har fått in yrkande från Ronny Sandberg och då är det bifall till kommunstyrelsens förslag att anse motionen får besvarad. Och vi har fått in yrkande för Roger Nielsen som yrkar bifall till motionen. Är det av mig rätt uppfattat? Svaret är ja. Då kommer jag att ställa dessa två yrkande mot varann. Så frågar fullmäktige, är det fullmäktiges mening att anse motionen för besvarad? Ja. Är det fullmäktiges meningen att yrka bifall till motionen? Ja. Jag finner att fullmäktige anser motionen för besvarad. Ja. Tack för upplysningen. Votering är begär och ska verkställas. Det som önskar att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag att anse motionen för besvarad svarar ja. Det som önskar att bifalla motionen svarar nej. Så kommer det. Nu går det bra att rösta. Varsågod. Ja, och vi har fått ett resultat. Vi har fått in 17 ja och 10 nej. Med detta så finner jag att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag att anse motionen får besvarad. Och vi har fått in en reservation ifrån Martin. Och upprepa. Ja. Nej, det går alldeles utmärkt. Vi hör dig.
Ja, då kör vi vidare till ärende nummer 18. Och det är ju nyinkomna motioner. De var ju lite gamla, de var med förra gången också. Men denna gången så ska vi kika på det. Vi har fått in en motion från Österballiansen om cykelväg över Söderösen samt cykelplan för Östers kommun. Och så har vi ytterligare en som heter Trafiksäkerheten i Östers kommun, också ställd för Österballiansen. Så frågar jag i det fullmäktiges mening att vi överlämnar dessa motioner till vidare beredning av kommunstyrelsen. Så har det jag. Och så har vi det sista ärende, anmälningar och delgivningar. Och jag frågar fullmäktige om vi kan notera dessa och lägga dem till handlingarna. Så det jag. Då vill jag med detta tacka för ett trevligt, lite annorlunda, men bra fullmäktige. Och önskar er en bra hemfärd härifrån. Mötet är avslutat. Ja, då fattar jag. Ja. Det gick ju bra. Alltså det är så. Voteringarna går bra och så. Men jag ser ju inte det här. Janet, hon kan se på sin maskin där borta. Där kan hon se allt det här. Hon är inloggad, ja. Detta är bara en tv-skärm, ja. Ja, nu säger Linda det också. Men alltså, det funkar ju, för det som saknas det är ju att... Nej, men det är för att hon har husets platta, ja. Och denna här, den funkar bra som en tv till detta. Meri? Meri, om jag får störa dig. Innan. Ja. Det blir bara fler skärmar som jag ska visa. Alltså det är mer. Ska jag någonting mer här för att visa skärmar? Ja. Vad ska jag visa då? Den bilden måste visas. Ser inte vad det är, alltså så. Måste ha någon bildgrej här framme. Nej. Men en sak är att man får den här dragningen, det går inte alls så... Du kommer ihåg min korta tanke när jag sitter här. Wow, konterar och det är så här. Ja, men alltså, ja, en kostnadsfråga, var ska den vara och vem tar hand om den? Jo, men jag har inte kunnat. Och vem tar hand om den? Det är för mycket andra grejer i denna lokal. Saker försvinner hela tiden. Då vänder vi oss om. Jag blev av med de kablarna ett par gånger nu. Nej. Det blev ett problem. Alltså, köp in egna så vi tar med. Ja. Så att, jag kan inte garantera att allt finns grejer. Och det är ibland är det bara att folk brukar ta med sig kablarna när de går hem. Thank you.